Hej på er. Jag tänkte att jag skulle göra lite jämförelse och visa med billigare och lite dyrare alternativ med verktyg för att applicera panpasteller. Som ni märker så kommer ni få höra mig prata i den här filmen. Jag hatar ju att höra på mig själv så jag brukar ju undvika att tala i mina filmer, men ni får stå ut. Ni får även få stå ut med att jag är förkyld så jag låter för jävligt. Vi börjar med de lite dyrare alternativen. Jag har någonting som heter Soft, ett märke. Som har de här olika redskapen. Den här utbytbart huvud. Ligger på ungefär 60 kronor för en sån här med två stycken applikatorer. Eller ett 8-pack med utbytbara huvuden har också runt 60 kronor. De här kommer jag inte ihåg vad de kostar. De finns i lite olika förpackningar. Ger lite olika figurformer på dem också. Och likaså de här finns i olika flerpack med olika storlekar och form. Och, eller en och en också varierande priser på. Jag tänker att jag kör med en röd, vanlig röd, permanent red, 340.5. Tänkte den syns bra på pappret här. Och som sagt, vi börjar med de billiga alternativen. Jag är dyra, förlåt mig. En vanlig enkel applikator, en liten och smidig att jobba med. Det är ju bra färg. Går bra att tunna ut den utåt väldigt lätt. Så tar vi den här med utbytbart huvud. Ja, sak samma där ungefär. Det man jag känner på de här som är lite dyrare är att om man använder mycket så kan de börja spricka upp lite i. Man behöver gå på lite hårdare ibland. Sen tar vi den här. Men ni ser ju, de fungerar ju liksom. Det är ungefär sak samma allihop. Det är bara olika format och användningsområden på dem. De här finns ju även som i stora ovaler. Om man ska ha väldigt stora ytor. De ger ju väldigt bra och mycket färg. Men går ändå att tunna ut väldigt lätt. Ja, det var de dyra varianterna som jag har. Det finns säkert andra som är jättebra också, men det är de som jag använder mig av. Nu går vi in på de billiga, enkla, vanliga bomullstops. Det ska finnas för 10-20 kronor för en 100-pack. Här är en vanlig sån här sminkapplikator. Superbillig, köpte på en sån här förpackning med 20 stycken för typ 15 kronor på Citygross eller något. Likaså de här, också står på så här runt 15-20 stycken i, 15 kronor sitter jag. De här kan jag köpa på dollarstore för en tia och då var det ganska många i. Jag ska se, jag har en oöppnad förpackning här tror jag. Ja. Ja, man fick köpa två för 30, så ja, så ser de ut. Det här är en pensel, 2-pack för 10 kronor också på dollarstore. Och sen vanliga heliga bomullsrondeller. Ja, då kör vi det billiga testet. Börja med topsen. Det är också bra med färg, lätt att dra ut. Dammar kanske lite mer. Det tycker jag, det är ingenting jag lider av direkt. Så. Det här är ju ingen skillnad alls på de här billiga mot den dyra faktiskt. Här dammar det givetvis mer i och med att det är en pensel så, men jag gillar penseln för man kan arbeta upp de olika lagarna på ett helt annat sätt. Framförallt när jag gör hud och sånt så gillar jag verkligen pensel. Och det går ju att lägga väldigt, väldigt svaga, tunna lager med en pensel. Det är lite svårare tycker jag med applikatorerna. Ja, vi ser ju, det är inga problem att arbeta med de här heller.
lägger man ju på. Nu tog jag inte så mycket den här, kände jag. Men ni ser ju. Den är ju bra med färg. Och så kommer vi till bomullsrondell. Ibland arbetar jag med en hel så här. Jag brukar bara knulla ihop den så jag får en platt fin yta så här. Och sen antingen går jag på dutta så här beroende på det jag ska ha. Men ska ha lite melerat. Eller så drar man på så här. Ibland så delar jag på. Jag har fått för bomullsrondellen. Jag har fått för mig att det blir lite, vad ska jag säga, luftigare. Dammigare om inte annat. Men även lite luftigare om man vill ha lite lättare bakgrund exempelvis. Blåsa är ju ett väldigt bra redskap, kan jag säga, när man håller på med det här. Och sen så kan vi ju faktiskt ta det allra billigaste redskapet vi har. Fingret. Fungerar jättebra det också. Det finns ingen anledning att hålla på och köpa massa dyra applikatorer om man inte vill göra det. För att de kanske känns lite lyxigare att jobba med. Men jag vet ju inte om resultatet egentligen är. Ja, om den är värd pengarna. Det kan jag inte riktigt svara. Det är upp till var och en. Men resultatet blir ungefär detsamma vilket man än väljer. Jag hoppas att detta lilla testet var till lite hjälp. Vi kan ju visa lite. Se om vi kan få med båda bilderna på en gång här och jämföra lite. Ja, ni ser ju lite där i alla fall hur det ser ut. Ja, hoppas det var till hjälp. Tack för mig.